I fjol dömdes 23-åriga Mohammed Ali till livstidsfängelse i Danmark och utvisning för ett uppmärksammat dubbelmord i Köpenhamn. Då hånskrattade han åt domen, men nu vill han slippa utvisas till Sverige på grund av en hotbild mot honom. Han har också sagt upp sitt medborgarskap i Sverige för att slippa och säger sig hellre vilja skickas till Somalia. De senaste åren har han förknippats med det ökända gänget Dödspatrullen i Stockholmsförorten Rinkeby och har pekats ut som en av gängets fyra ledare. Domen fastställdes den 9 juli i år.